sidan lite här. Och så säger jag, varsågod, Shahab! Okej. Så jag fick ett uppdrag att komma hit och prata. De sa... Det är jävligt viktigt för oss att lyfta det här med machokultur. Jura, du får 8 minuter. Okej, var ska jag börja? Jag har inga problem med machokultur. Ni har rekryterat helt fel snubbe. Där jag växte upp var hälften av oss från världens alla hörn under en gemensam etikett, invandrare. Och den andra halvan var så här arbetarklassvänner, så här riktiga knegare. Ska du med på en bira, Leffe? Ja, fan. Måste bara hem först och rasta kärringen, du vet. Alltså, det där är ett riktigt citat från gården jag växte upp på. Och vi tog in det där, liksom. Vi var ett gäng 8-åringar som bara, ja, men gjorde en grej av det. Kunde hänga på skolgården och så kommer någon och bara, ska du med och gunga? Och man bara, fan, måste bara hem och rasta kärringen först. Leffes ungar, de var hemma hos oss och käkade korv med sabzi. Och vi var hemma hos dem och käkade falukorv med potatis. Men på andra sidan den stora vägen, där bodde medelklassen i sina villor. Och de var lite bättre på det här med att liksom uttrycka sina känslor. Juki ponken, det är dags att äta. Det blir thailändskt idag. Så viktigt att vi får ta del av andra kulturer, tycker jag. Nej men, Chab, är du här? Vad roligt! Känn dig som hemma. Och jag känner hur liksom matdoften kommer in i rummet och tar över, liksom konkurrerar ut lukten av pojkfis. Och då bara vänder sig Joakim till mig och säger... Kan vi pausa spelet på en stund? Jag ska bara käka. Förstår ni? Jag fick inte ens spela vidare på Nintendo. Men när jag sitter där och väntar på pojkrummet. Om jag var hungrig? Jo visst. Men grejen är den, jag hade inte råd med ett eget Nintendo. Så det var bara brösta den och ta det som en man. Och det är klart att machokillar också har känslor. Det bara tar sig uttryck i en annan form. Jag minns att jag och mina grabbar, vi brukade slå varandra på axeln såhär, paff! Och det betyder ungefär att jag tycker om dig. Och visst, det är lite konstigt att det krävs en våldshandling för att visa, uttrycka broderlig kärlek. Men att vara macho är mest destruktiv för en själv liksom. Man satt där och höll fanan på topp ensam i sin manslåda. Jag har aldrig haft en manlig kompis att prata med om att vara ledsen eller om att vara kär. Det var bara bita ihop liksom. För man visste ju att den där informationen, den kunde potentiellt användas emot en. Så visst, sjukt begränsande. Men jag tog det som en man. Jag tror att macho är en enkel måltavla. Att det ibland handlar mer om vad vi vill säga om oss själva än om andra. En av de bästa filmscenerna i historien är från machofilmen Scarface med Al Pacino. När de sitter på den här överklassrestaurangen och alla bara tittar på honom som han inte riktigt hör hemma där. Och han reser sig upp och säger, you need people like me. You need people like me so you can point your fucking fingers and say that's the bad guy. So what does that make you? Good? You're not good. You just know how to hide. Den där säger allting. Om inte han finns där, om inte vi kan säga att han är den dåliga, hur vet vi att vi är bra? Och vi har fastnat i det där pekandet. Liksom. Det är machokulturen som är problemet. Nej, det är invandrare, det finns i deras kultur och sådär. Och grejen är den att när vi pekar på någon annan så pekar vi 3 fingrar tillbaka på en själv. Jag tror att våra miljöer formar oss. Att vi gör vårt bästa med de verktyg vi tilldelats för att vara bra människor. Och vi försöker alla liksom agera rätt utifrån vart våra tofflor står parkerade. Och förutsättningarna ser olika ut. Vi har helt enkelt olika mycket handlingsutrymme beroende på vilka vi är och vart vi står. Och om vi ska prata om manlighet så ligger inte problemet hos någon subgrupp. Utan snarare i en gemensam manskultur som är besatt av makt och dominans. Och vi använder oss av det som finns tillgängligt. Machosnubben, han har ingenting annat än sina nävar. Och han kan dominera med våld och hot om våld. Och det är lite svårt att smyga med.
Det är mycket lättare om du har en fet plånbok som du kan dominera med. Då behöver du inga nävar. Har du ett bra jobb, bra utbildning, rätt efternamn, rätt adress. Det finns liksom många maktfaktorer som i sig inte är dåliga, men det handlar om hur vi använder dem. Och tänk att jag kanske kan stå här och dominera genom att vara den lite finare, sofistikerade killen. Jämfört mot liksom de här ociviliserade männen i arbetarklassen och förorten. Sådär. Tänk om jag är den ultimata alfahannen i mjukiskamouflage. Jag går under radarn med mitt maktbeteende för liksom, jag kan dominera under jämställdhetsflagg. Jag pratar känslor och sårbarhet. Den var jobbigt att ta in, va? Ja, ni får ta det som en man. Och det är klart att det finns bra kunskap och idéer för att förändra världen. Jag tror på de här tankarna, men det räcker inte. Det handlar om vad vi gör med det. Leffe, han har ingen aning om politisk korrekthet. Han vet inte vilka ord som kan uppfattas som kränkande, men han visste att man delar med sig av falukorven. Jockes familj däremot, de kunde ett och annat om politisk korrekthet, men när det var dags för den där thai-grytan, då lät de ett barn sitta hungrigt och vänta som en hund. Men vart vi än står så är vi inga dåliga personer. Vi lever det liv vi blev tilldelade och vi gör massa fel hela tiden. Oftast för att vi inte vet bättre. Du är endast en dålig person om du har gjort fel och någon upplyser dig om det här felet och så gör du ändå ett medvetet val att fortsätta med det beteendet. Så, kanske nästa gång Leffe säger att han ska rasta sin kärring så säger någon ifrån och säger något i stil med: du, det känns inte okej att du säger sådär. Du likställer din fru med en hund. Och din handling är en del i en patriarkal struktur som män gemensamt upprätthåller. Bland annat genom sådana där kommentarer. Ja, det var en sån verbal örfil den där. Men fan, Leffe älskar ju sin kärring. Härifrån finns det två vägar att gå. Antingen så väljer du stoltheten. Slår ifrån dig kritiken och så bara pekar du på någon annan. Du kan ta det där snacket med Mohammed på våning 7, va? Han tvingar fan sin fru att klä sig som en jävla påskkärring. Ja, och den andra vägen handlar om att ta vara på möjligheten som du har fått. Och sträva efter att liksom utvecklas och bli bättre. Även om andra också gör fel så ligger ditt främsta ansvar hos dig själv. Du behöver göra ett val om du vill leva med hoppet eller med rädslan som drivkraft. Och det är klart det kommer göra ont. Ingenting kommer gratis. Men det är bara brösta det och ta det som en man. Tack så mycket. Tack själv, Shahab! Du, hur kommer det sig att du är så intresserad av jämställdhetsfrågor? Alltså jag är intresserad av frågor överlag. Ja. Alltså jag vet, alla frågor. Jag kommer väl liksom ifrån en sån tradition hemifrån. Och sen så kanske började med så här ett antirasistiskt engagemang. Och så bara började jag höra de här grejerna från folk. Och bara så här, men de här snackar ju om samma sak. De är ju samma som oss liksom. Och det blir samma med alla olika så här frågor. Att man förstår att vi är en. Vi kämpar för en grej liksom. Och det handlar om så här, att skapa så här lika möjligheter och lika förutsättningar. Oavsett vem du är liksom. Och jag tror att jämställdheten blev väldigt intressant. Dels för att den kampen har kommit så sjukt långt. Så det är så här intressant att så här, nu kan man säga så här, men ni snubbar, ni får ta liksom ansvar för ett beteende. Så där. Det skulle ju aldrig jag kunna säga. Liksom. Nu får ni så här vita prata med varandra om vithetsnormer. Och ta, så man, så det är så spännande den grejen. Och att så här, som snubbe så kan man också, att det blir att man kommer in från ett annat håll. Och kan liksom så här jobba med män. Och jobba liksom med, ja, men med så här utveckling, personutveckling på ett sätt. Liksom. Så det är en helt annan väg. Det blir inte så konfrontativt typ. Eller? Nej. För min man är också engagerad i män, eller var i alla fall, och då var han så: det är så jävla gött för att du är så jobbig att prata med. Eller liksom att han kunde, visst inte också, men att det är liksom att han inte behövde bli
påhopp, eller vet, känna sig påhoppad, utan få prata om grejer i ett tryckt rum då kanske. Mm. Ja. Men jag bara, det är så jobbigt att prata med. Schysst mot honom. Han är också gullig. Eller? Man vet inte. Du, hur ska man då göra om man liksom nu sitter och kollar på detta och såg ditt föredrag och känner så? Jag skulle själv vilja engagera mig, men jag vet liksom inte riktigt hur. Vad kan man göra då? Bli medlem i organisationen Män. Ni hör ju hur mysigt det är. Nej. Ja. Men, eller jo, det kan man bli. Men jag tänker också att, så här, för, att alltid så här, steg ett för oss snubbar är bara för att det är ganska nytt. Vi snubbar, vi har ju precis kommit på att vi är män. Vi är bara så här, just fan, vi är män, det betyder någonting. Så här. Mm. Och jag tror att det samtalet behöver vi börja nu. Och liksom bara prata. Prata med folk runt omkring dig och bara försöka klura ut de här grejerna. Bara vara öppen. Att det är en bra början att engagera sig så, och att så här, prata om dig och där du står och liksom om maskulinitet, inte så här, jag gör det här för kvinnorna och så här, de sköter det här sjukt bra själv, de behöver inte vår hjälp liksom. Nej. Ja. Men varför är det viktigt att just män engagerar sig då? Jo, men det blir väl så här, om vi har massa så här inbyggda mekanismer så, som egentligen vi inte kan rå för, vi har liksom blivit upplärda så, världen har lärt sig, det är så här en man fungerar, har vi fått lära oss sen vi är barn, det ser filmer till oss, våra föräldrar, böcker, allt det där, och sen så är det liksom så här, halva befolkningen som så här säger att nej, men det där sättet, det, du trampar på mig när du är så, ditt naturliga sätt att vara är ett sätt att trycka ner liksom. Så du hamnar i en så här överordnad position. Då är det ju viktigt för snubbar att liksom få syn på det och så sluta med det. Just det, att det inte är vad man är utan vad man gör på något sätt. Du, vi ska kolla med Pauline och Maria Elsa om de har fått in några frågor eller kommentarer som ni vill dela med er av. Vi har fått in några hälsningar. Vi har fått in hälsningar har vi gjort, ja. Härligt. Ja. På fiberfabriken snabblapappers.se. Och då har vi en Christer Berglund som är en gammal pensionär från Munksund. Som hälsar stort grattis på 100-årsdagen. Så det var kul. Mm. Ja, och sen har vi i kommentarsfältet så har Mariana, hon har lyft frågan om sexuella trakasserier. Så jag tänkte fråga dig, Shab, du har jobbat med de här frågorna under en ganska lång tid. 2017 var MeToo-året i Sverige, det slog igenom hela världen. Har du märkt någon skillnad i attityder om kön eller om manlighet efter MeToo? Har det förändrats någonting? Och sen har vi också fått in här en fråga som handlar just om det här du pratade om i slutet. Om, det står så här, min erfarenhet är att män ofta säger att kvinnor ska ta mer plats. Men i verkligheten tillåts inte kvinnor göra det. Varför är det så? Okej. Okay. Så det första, det var, vilken var, det var skillnad efter MeToo. Före efter MeToo. Jo, men MeToo slog ju ner som en bomb liksom. Så, och jag tror att innan så kunde många fortfarande så här, förneka liksom, så här, jämställdhetskampen och bara säga nej, men det är inte riktigt så liksom. Det är inte alla män. Och nu, men MeToo visade ju så här, men det här finns ju överallt i alla yrkeskategorier hos alla grupper, och då blev det lite så här. Då fick ju alla bara säga okej, nu är alla för jämställdhet, till och med de som var så här helt emot från början. Men nu har man liksom så här smugit in andra agendor i det istället. Att så här, okej, men det är männen som är problemen, men det är liksom den gruppen av män. Och det är liksom att man, men det finns ett erkännande efter MeToo att okej, jo, men det är en sanning att så här, det är männen som står för det här förtrycket. Liksom. Just det, eller något man måste förhålla sig till. Mm. Mm. Vad var den andra frågan? Frågan, det var, min erfarenhet är att män ofta säger att kvinnor ska ta mer plats, men i verkligheten så tillåts inte kvinnor att göra det. Varför är det så? Alltså, grejen är den att vi upprätthåller ju någonting. Alltså, vi snubbar, vi har ju en så här gemensam överenskommelse att vi sitter på en liksom överordnad position. Och vi upprätthåller det genom så här sättet att vara, sättet att liksom... Det är liksom en gemensam överenskommelse mellan män, och vi behöver ändra den här överenskommelsen och liksom få syn på oss själva i det, att istället för att säga till kvinnor att du behöver bara visa framfötterna, fan. Det är bara ta lite mera plats, så behöver vi lära oss att avkoda så här, när får jag företräda i egenskap av liksom att vara man och, liksom, och agera och skapa liksom. Där kan man skapa jämställdhet i praktiken genom att ta ett steg tillbaka liksom. Yes, snyggt. Jag vet ju också, det här är ju ett kort föredrag, eller hur Pauline, utav Shabs, det finns en längre föreläsning. Som kommer
kommer ligga via vår hemsida sen senare. Ja. Snyggt, får man kika på den. Tusen tack Shahab Amadian för att du kom hit och pratade med oss. Tack! Tack.